Idag besöker vi Kebab i Karlstad. Det blir spännande. Häng på! Du, vad står Kebab för? Så, Kenneth Wahlström AB. Det är ett rätt så stort företag. Hur mycket omsätter ni ungefär? Vi omsätter ungefär 230 miljoner kronor nu, senaste räkenskapsåret. Och hur många är ni? Drygt 100 anställda. Det är mycket löner som ska ut varje månad. Ja, det är det. Det är åtskilliga miljoner varje månad som ska ut. Hur går det med papper? Du har ju en chef som inte använder dator. Ja, men han har datorn i huvudet istället. Det är han tycker allra bäst om, tror jag. Så får han ägna sig åt det han tycker är roligt. Du, varje morgon så träffs alla ledarna här i köket och då får ni reda på allt som händer? Ja, det får vi. Det är en väldigt trevlig tradition här på jobbet att vi möts varje morgon med gemensam frukost. Kenneth, när du var 18, då förstår jag, då tog du körkort också, och sen var det lastbil direkt? Ja, det var en ungdomsdröm eller barndomsdröm att få köra lastbilmaskin. Så då köpte jag första bilen när jag var 18 år. Och vart fick du pengar? Jag var så lycklig att jag fick bra hjälp hemifrån, både mor och far. Far var ju byggmästare och mor hade drev jordbruk då, va? Så. Men jag har hört att pappa ville egentligen att du skulle bli chaufför hos honom, men du ville bli egen åkare. Ja, det ville jag. Jag var en dröm att vara sig själv då, va? Började i skogen när jag var 11-12 år. Och sen så småningom så hade du en stor jordbruksverksamhet. Hur många gårdar drev du? Arrenderade 4 eller 5. 5 stycken var vi med den där uppe. Mellan dig och Hagen, om man säger. Lastbil så småningom så blev det grävmaskin också. Hur kom det sig? Ja, det växte ju då. Det 65 till 70 köpte jag min första grävmaskin. Det kallades ju svartåkare på den tiden då. Den inte var med i någon organisation eller någonting. Men det gör det ju inte längre. För idag är jag heller inte med i någon organisation eller någonting. Men idag går det bra. Idag är römsren trots att du ja, inte... Ja, vi klarar oss bra, ja. Men du, det växte ju här nu och du körde åt vilka företag i dig? Det var fabriken bland annat, va? Fabriken, då var det Mölnbocka Trysel, hette det väl då. Köpte en grävlastare som heter det, traktorgrävare hette det då. Så jag köpte och körde åt mig själv, men det blev inte så. Utan den kom in vid kommun och började med 1980. Och på hösten har ju, då hade vi ju gått så bra, så ville den ju inte... Skatter någonting, det är ingen hel, utan det köpte jag en till och den började med att dåvarande Televerket. De här bilarna, vad kör de för någonting? Ja, det är ju mest anläggning då, och så nu, nytt för i år är att vi har fått vägunderhåll med ploging och salting. Jaha, så ni ska ut på nätter nu då? Fort, Kvällor och nätter och helger. Har du varit chaufför från början själv? Ja, jag har kört lastbil i 20 år och suttit som transportledare här nu i ett år. På morgon, när ni dricker morgonfika, då tar du skorna igen på huvudkontoret. Hur kommer det sig? Ja, det är en policy vi har. Det är men trevligt. Det är inte massa grus på golvet. Många av våra chaufförer har inte skorna på sig lastbilar heller, för det är deras arbetsplats. Menar du det? Är de alltså så rädda om bilar helt enkelt? Ja, nästan allihopa kör utan skor. Du har ju ett jättefint kontor, men det är en grej som de flesta har som leder företag, som inte du har. Du har ingen dator, så jag ser ingen. Nej, jag har inte tagit förmånen heller och lärt mig, om man säger inte tid eller något. Jag har så bra medhjälpare runt omkring. Ja, men är det inte så också att du har rätt så välmöblerad där uppe i skallen? Ja, jag känner mig mer effektiv utan dator, om man säger. Ja, och du har reda på grejer här? Ja. Telefonnummer är väldigt lätt för, va? Vilket är lite jobbigt nu också. Då ringer alla till mig. Inte alla, men många frågor telefonnummer. Den och den, så det känns som en nummerbyrå. Det blir inte bra. Nej. Och du är ju på arbetsplats. Jag vet att den här gjutningen som gjordes i lördags och söndags, där var det med och göt. Ja, vi var en 10-15 man igång. Då måste det vara någon som hade ihop det, faller det blir fel. Det problem kan det ju bli, va? Ja. Och då lyckas jag ganska bra med att lösa problem. Så du är det är det du håller på med, problemlösning. De andra sköter det löpande. Ja, det kan jag säga. Lite så är det. Och så är jag lite försiktig. För det tror ju inte det är ute att jag är först, men innerst inne så är jag väldigt försiktig i affärer. Tänker två gånger, va?
Tony, ni jobbar med ledningsdragning, kraftledningar och offerter och grejer. Har ni dragit kraftledningen ut till de här vindkraftverkena i Vänern? Ja, i Vänern har vi inte med. Däremot har vi kört en del andra vindkraftsprojekt. Vi har varit nere i Gränna och lagt kabel och kört en park där. Så har vi varit uppe i Älvdalen och uppe i Rättvik. Och just nu är vi nere i Fjärås och kör ett vindkraftsprojekt. Vilka är det ni jobbar åt? Fortum och Vattenfall är största kunder åt oss. Vi kör också mot vissa kommuner och vindkraftsoperatörer. Är det mindre risk nu i Värmland och i Värmland för att det blir strömavbrott sen ni har kört igång det? Ja, jag tror att Fortum hade ganska gött åt det här att de har satt så mycket i den senaste stormen här. Det var nog varit betydligt större störningar om det inte har gjorts den här ombyggnationen som vi jobbar med åt dem till exempel. Berätta om Deje. Du växte upp i Deje. Ja. Hur var det? Det var bra. Fiskade någonting när du växte upp eller? Inte mycket. Inte mycket? Men jag var med och jagade lite grann då. Ja. Och det förstår jag att det har du skaffat dig ny jakt. Du har köpt golfbanan i Deje och där är det vildsvinsjakt. Ja. Men då vill jag lämna bort den. Vad beror det på att ni köper en golfbana? Jag var med och byggde den där då i årtal, vet jag inte så mycket, men det var på 80-talet. Jag var till och med köpte in marken och var med. Och det är ju lagt ner så mycket pengar där, så det får inte förfalla. Spelar du själv eller? Nej, inte nu, men jag får nog börja nu igen. Jag har gjort. Policyn här, du skriver där att ni ska leverera naturligtvis den tjänsten som köps. Men sen så ska det vara ett mervärde för köparen. Vad menar du med det? Nej, mervärde, inte pengar, utan vi är ju så kompletta, va? Vi fixar ju allt nästan till ett jobb. Vi får börja till slut då, va? Och grus har vi, ja, betong har vi fått nu då, och sådana grejer, va? Så vi är kompletta. Det är förvånansvärt lite väsen trots att det är en betongfabrik. Ja, just nu låter det inte så mycket. Nej. Men det kan definitivt bli värre. Ja. Ja. Hur mycket tillverkar ni ungefär? Det är väldigt varierande, men cirka 2,5 tusen kubik i månaden har vi legat på nu i snitt. Sen ett par månader tillbaka då. Och i helgen här så hade ni en jättegjutning. Hur mycket betong gick det åt då? Ja, det gick en lite drygt 500 kubik bort på Gräsdalen här borta. Ni har en stor kund? Ja, det är Sankt Erik som vi har här i bakgrunden då, som köper varje dag. Det är en prefab-tillverkning här inne. Och det är en rätt jämn tillverkning, det andra kan variera väldigt, eller? Ja, utbetalningen är väldigt varierande då, men här ligger vi på ganska stabila volymer hela tiden. Jo, vad händer nu då? Nu går ballasten upp i fabriken här, så ska tippas ner i betongblandaren som är här uppe ovanför oss. Så nu håller han på och gör ordning en laddning. Du, jag har hört att det är väldigt låg personalomsättning, det verkar som att de trivs på jobbet. Ja. Vad beror det på? Ja, jag vet inte, så där får du fråga den, om man säger. Men vi är väl lite sociala och hjälper till olika vis. Ja, delvis. Det är väl bra arbetsledare och chefer här som har personalen med sig. Och det är väl bra betalt också, förmodligen. Så att det är bra gemenskap här på firman, tror jag. Per-Anders, anläggning, vad innebär det? Du är chef för det. Ja, det innebär ju att vi gör jobb åt NCC och Peab och Skanska och så vidare. Och vad är det ni gör? Ja, det är ju allt ifrån husgrunder och, ja, och större vägprojekt och så vidare. Ni gjorde en stor gjutning i helgen. Ja, det är ju ytterligare en bit av betongdelen då, så att det är ju... Det som jag tyckte var märkligt, det var att högste chefen, Kenneth, han var också med. Brukar han vara med? Ja. Det är väl det han brinner för, att vara med och uta och styra och ställa i fält. Och för han sitter i en maskin själv då, så är ju lyckan gjord för. Ja, nu ser jag att chefen njuter. Ja, det är roligt. Du, berätta om den här bergtäkten. Den här har du köpt ganska nyligen. Ja, den är ju tillkommit i år, den, ja. I vår här.
Vad gör ni? Vi krossar berg helt enkelt. Du har en maskin som går där hela dagarna. Ja, vi förädlar här då till olika fraktioner. Victoria, hur tyckte du det gick för chefen? Det går bra. Han är så duktig så. Hur länge har du jobbat här? Ja, jag har jobbat här sedan juli. Och du trivs? Ja, det går bra. När kom du på att du skulle börja köra såna här stora lastmaskiner? Ja, jag blev med pappa en sommar. Och sen fattade jag tycker för det. Det var jättekul. Du, jag kom på en sak. Spelar du golf? Nej, jag har gjort. Då får du nog börja igen. Alltså, varför det? Jag har hört att Kenneth, han är ju affärsman. Han gillar ju att köpa grejer. Han köper grejer. Och sen så kommer han hem och sen så säljer de. Ja, jag har ju fullt upp med att försöka rensa på gården i den takt han köper. Så att, ja, jag får lägga i för att jag ska öka sälja av i den takt han köper. Så att, annars så skulle det växa till bergen, så. Är det, om du skulle säga det, Kenneths stora intresse, är det affärer? Ja, han är ju affärsman ute i fingerspetsarna, så att det är klart att det är det som har varit en stor bidragande orsak till, tror jag i alla fall, att KVAB där är i dagens läge, eftersom, ja, som sagt, var affärsman ute i fingerspetsarna. Så att, du måste ju vara en väldigt duktig och tuff affärsman, men det påstås att du är väldigt snäll. Ja, tuff är jag som fantomen, tuff mot den tuffa eller hård mot den hårda. Ja. Annars är jag normal. Ja, väldigt snäll, säger du lite med. Ja, det är jag. Mm. Vad kommer det att säga då? Ja, det är väl av naturen, om man säger det. Sunt bondförnuft har jag levt med hela livet, ja. Kenneth, sponsring är en stor grej. För hur många föreningar har du sponsrat under åren? Ja, föreningar och olika organisationer. 166 har vi räknat fram då, va? Allt ifrån smått till stort. Det började naturligtvis i dig i det också. Ja, det gjorde det. Vilket lag då? Det var hockey och DIK. Sen kom brukspojkar och så DIK då. Jag har alltid varit intresserad av idrott, va? Och som ung var jag materialförvaltare i DIK och var med överallt och såg hur det gick till då. Vi hade alltid brist på pengar. Du kände den där tiden att alltid har brist på pengar. Nu har jag lite pengar, så nu ska jag förse idrottsföreningen med lite. Ja, vi hjälper dem så gott vi kan. Hobbys har du också, Kenneth. Ja. En är konst. Stämmer. När började du med det? Ja, det var 2001. På 10 år ungefär. Och en som du har specialiserat på, kan man säga, det är Lars Lerin. Ja, det har blivit så. Ja. Han har gjort så mycket bra, tycker jag. Det är så roligt att vara i en auktionshall och se liksom den bjuder emot och så. Det tycker jag är en sport. Det är en sport som du har lyckats bäst i, tror jag. Ja, det är möjligt. Jag kan inte säga emot det där. Därför att du vill inte gärna förlora en budgivning. Nej, det gör jag inte. Har du gjort något riktigt fynd på auktion någon gång, sådär som du kände att wow? Nej, det är ju, om vi tar i början på det här Lerin då, va, när det kostade 10-20 tusen, va, som är värd idag 120-130 tusen. Du, får man fråga, hur mycket Lerin har du? 94. Ska försöka sträva upp till 100, tänkte jag. Men det är inte bara tavlor. Du är intresserad av konst, annan konst också. Ja, kommer jag på en utställning och ser någonting som jag tycker om, då försöker jag köpa det om det är rimligt. Om jag säger Kjell Engman, vad säger du då? Jättebra grejer. Och där har du några stycken också. Ja, det blir det. Tack vare att utställningen har varit så nära här då. Men du har ju här på kontoren, när vi går runt där, så har du ju en fantastisk konstsamling bara här i kontorsbyggnader. Ja, ja. Det känns trevligt när det är sånt på vägen, en maskiner som jag ser så mycket av ändå. Va?
Vad kan den här som står här, vad är det? Det är 190 SL, 61 års modell. Väldigt snygg i linjerna tycker jag. Ja, ja. Du, det här med hobbies, du har ju några stycken, men bilsamlingen är väldigt fin. Ja, det är för ett tillfälle som jag kom över då för några år sedan. Komplett, det är ingenting jag skapar själv om man säger. Nej, Mercedes. Mercedes, där, ja. Ja. Det har inte varit Mercedes som de inte köpt det. Nej, du gillar Mercedes bäst. Ja, jag har gjort. Ja. Den här, om vi tänker på den där blå där framme, den är ju väldigt fin. Mm. Vad är det för en bil? Det är en 220 kupé, 58 års modell. Det är flaggskeppet här inne. Mm. Och samtliga bilar här är skattade, försäkrade, inregistrerade. Det är bara att köra, man säger. Problemet är väl att du hinner inte? Nej, det är problemet, ja. Kenneth, när du kom från Deje till Karlstad så smög det igång lite försiktigt i början. Men sen i början på 90-talet då tog det fort och fick en massa objekt att jobba med. Kan du berätta om dem? Ja, jag kände mig mogen att gå in i större objekt då. Med större maskiner och större saker. Alltså i början på 90 så gick det in i Välsiktsleden, var det första stora för mig då, va. Sen så gick det ut till Skogar på KM8. Sen gick vi till flygfältet från KM8. Sen gick vi ur länet till Örebro. Då byggde vi E18 Örebro Arboga. Till 99, sen började växte det liksom. Och sen så såg jag en kevab grävmaskiner som höll på att la ner sån här bredband överallt i Mellansverige ett tag. Ja, det var också slutet på 90 där. Det var hela Mellansverige. Jag var överallt i Malmö. Från Malmö upp till Göteborg, Oslo, Stockholm. Du, Kenneth, du har en lite mer ovanlig hobby också. Du samlar på hus. Ja, det har blivit så på äldre dagar. Hur många hus har du kommit upp i? Ja, hyreshus är inte, men en par stycken. Men en privat har det väl 10-12 stycken. Och en gång i tiden så började du med tomma händer, om det heter. Men nu har du skaffat, så nu har du fullt upp i bägge och hela famnen full. Ja, minst. Ja. Hur går det då? Klarar du att hålla reda på allt jobb? Ja, än så länge. Men det får inte bli så mycket mer nu. Men det här objektet vi ser här nu bakom oss här, det är ju sånt som säljs där, va? Bostadsrätter. Va? Jag trodde att det här var ett område som NCC gjorde, men det är du som har tagit över nu. Ja, NCC la ju ner sin byggverksamhet här i Karlstad. Och då var det till salu det här, sist det här, då köpte jag det. Du har byggt ett färdigt och ett är på gång, ska vara invigas i vår. Ja. Blir det fler? Ja, tredje också. 2012 börjar vi med det då. Jag ska ta pension om ett halvår, ja, meningen. Skrattar du? Jag sa även när jag fyllde 50 år, men det blev inte så. Jag fick ingen som tog över det. Nej, Kenneth. Det var nog dagens replik. Det är nog ingen som tror att du kommer att bli pensionär. Nej. Jag säger som en affärsbekant jag har då, var länge skrivit. Så länge jag var frisk och det är roligt att jag tjänar pengar, säger han, ska jag hålla på. Skulle du kunna flytta tillbaka till dig nu då? Inte nu, men det vet vi inte fram igen hur det ser ut. Men kanske bygger ett hus i Dömmer och det vet man aldrig.